Mikael Sibania, du är en av ledarna i laget med första femman. Hur känns det att spela med, tillsammans med två andra stockholmare? Kul. Vi spelat tillsammans tidigare och mycket mot varandra sen tidig ålder. Så att det är kul att vi har den kemin vi har just nu, och jag tror den kan bli ännu bättre. Ja, ni är 2,93 och 1,92 i eran femma. Ni har vuxit upp tillsammans. Hur bra känner ni varandra där ute? Men det får komma lite mer och mer. Vi har haft två träningar och nu första matchen här. Så att, Janis har väl fått spela lite nu under Sweden Hockey Games, så att det hjälpte. Men det känns som en bra start i alla fall. Du, 2012 avgjorde du JVM-finalen i Sudden Death. Nu är det ditt första VM. Har du längtat efter att spela VM? Ja, absolut. Speciellt med den avslutning jag fick på min juniorkarriär så, med landslaget, så har det alltid varit lockande. Men det är kul att vara där ute nu. Final, overtime. Mikael Sibaniad kommer. Du vet vad du gör. Ja, vi har en del att ta oss igenom innan det kommer. Tjeckien, svårt motstånd nästa omgång här. Hur tänder ni om mot efter en sån här match? Vi får njuta av den här segern idag, ikväll. Och sen så stänger vi matchen imorgon med lite video. Och sen är det fullt fokus på Tjeckien. Skönt att vara ledig efter en sån här match och sen gå på Tjeckien på söndag? Ja, nej men... Det gör ingenting så, men visst är det skönt att få reflektera lite och få pusta ut lite efter en premiär. Det är alltid lite nerver, man är alltid extra taggad, så att det är skönt att komma ner lite. Vad tyckte du om stämningen här inne? Fantastiskt, över förväntan, och det ska bli kul att se hur det blir genom hela turneringen. Om ni spelar bra och fortsätter vinna så kommer det ju bli magisk stämning här mot Ryssland i sista omgången sen. Ja, vi som sagt tidigare, vi försöker bara fokusera på nästa match här nu och få vila upp oss lite imorgon med träning, och sen kör vi igen på söndag.